Om allt var svart och vitt, då vore det inga problem. Om allt var svart och vitt, då skulle grått bli en överraskning. Lust, effekt, kanske till och med glädje. Om man inte kände till något annat. Men det finns annat. Konkurrens om uppmärksamheten. Ett argument, ett konkurrensmedel, bland andra argument, bland andra konkurrensmedel, bland andra medier. Färg på lika villkor i dagspress, det går. Om vi är lyhörda och jobbar på det, på att bli bättre, renare, snyggare, tydligare. Det var en gång en medelstor chef i ett medelstort företag någonstans i landet. En dag hade han beställt en stor annons i fyrfärg i landets största tidning. Nu låg den uppslagen hos en halv miljon läsare, inklusive honom själv. Men det skulle ju vara mycket färg. Han ringde genast projektledaren på byrån. Axel. Ja, visst. Absolut. Ja, visst, jag förstår. Ja, visst. Oj. Mm. Ja, visst. Absolut, jag förstår. Absolut. Vi gör så här. Vi kräver ett nytt införande. Så var karusellen igång igen, som så många gånger tidigare. Annonschefen på tidningen fick en påringning från projektledaren. Ja, visst, jag förstår hur du känner. Mm. Ja. Ja. Mm. Men vi måste ju först se var problemet ligger. Mm. Ja. Fast det där är ju inte riktigt min avdelning. Annonschefen fick inte tag på produktionsfaktorn, så han ringde skanneroperatören. Ah, detta eviga motljus. Hur fan tror du man ska kunna åstadkomma mirakel med jämsotade dier? Säg aldrig så till mig igen. Aldrig! Keep cool, man. Bilden är ondskap. Inget att snacka om. Sa reprografen. Den är softat! Skrek fotografen i falsett. Han sa mycket mer för att inte tala om vad han tänkte. Men fotografen har nog tänkt på samma sätt som annonschefen, annonsören, skanneroperatören och reprografen. Kan jobbet förändras? Kan du och jag och tryckaren, AD:n, projektledaren, annonskonsulenten, faktorn, kan vi göra något? Men vad har ni gjort med mitt tvättmedel? Man ser ju inte vad det föreställer. Axel hade nu fått tag på AD:n på byrån. Jo då, det gör man visst. Människorna är ju komplexa varelser som förutom intelligens också är begåvade med många sinnen.
Därför brukar vi inom reklambranschen diskutera våra målgrupper som huvudmänniskor och magmänniskor. Vissa annonser ska förstås intellektuellt och kräver därför en viss skärpa, en hårdhet, som en stjärnklar natt i storstadspuls. Andra annonser, som den här, ja, den är ett utmärkt exempel på en magannons, ska vara som en morgondimma, som den glömda förälskelsen. Reklam är konsten att skapa känslor. Ja. Så en konst. Vi trycker tidningar, inte konst, sa första tryckan. Axel kunde inte förstå hur det kunde gå så här. De har ju lagt ner så mycket jobb på annonsen. Tittat på provtryck, haft synpunkter. Skulle det vara mycket färg, sa Axel i sin ensamhet på kontoret. Då ringde annonskonsulenten till honom på högtalartelefonen. Hej, hej du. Vet du, du måste bara fått ett taskigt exemplar. I min tidning såg det gör bra ut. Skanneroperatören hade en lösning. Ja, man får välja. Antingen så blir det en bra text med dålig bild, eller så blir det en dålig text med bra bild. Det... Så är det i livet. Det är såklart fel på materialet. I er sista dior och filmer så köter vi resten, sa produktionsfaktorn. Ja, men vi har ju kollat kroman. Den var perfekt, sa projektledaren. Krama mig hit och krama mig dit. Men vi måste ju ha provtryck. Ja, men provtrycket var också perfekt. Ja, provtrycket är väl en sak. Kan man utställa som man vill. Man kan inte koka soppa på en spik. Fotografen får finna sig och ta bilder som fungerar. Fan, hur ska bli... serietecknare. Jävla potatistryck. Jag tar bilder som människor gillar. Mjuka och varma. Förresten så ska det inte vara så mycket blåstick. Det är din bild. Skannen ser vad inget mänskligt öga ser. Skannen är verkligare än verkligheten. Är det för mycket blått så är det. Ja. Här åker man i det närmaste pendeltåg till månen. Och så ska det vara så förbannat svårt att återskapa en gnutta ljus. En fläkt av morgonrodnadens skira skönhet. Det är för mycket tjafs! Röt Axel. Och nästa dag var annonsen införd igen. Ingen kunde förstå varför den var perfekt den här gången. Jag sa ju att det skulle vara mycket färg.